Tja, it's Sweeper här tillbaka till video och idag så kör vi en Project Cars-video. Jag tänkte visa det här spelet lite idag och jag spelar med min G27-ratt och lirar på typ någon engelsk bana här i bakgrunden med min Renault. Jag kör Renault Clio Cup just nu. Jag tänkte jag kunde börja med det i alla fall för jag börjar spela det mer ordentligt nu. Jag har haft det ett tag men jag har inte spelat så jättemycket men testade lite go-kart första gången jag körde det. Men vi kan väl säga direkt att det är ett bilspel. Till dator har jag det. Jag tror det finns till andra konsoler om inte jag är helt ute och cyklar. Sen så har jag en G27-ratt för att spela det. Jag spelar det med en ratt bara för att jag tycker det är mer känsla. Och alltid, ja, jag köpte ju min ratt typ förra sommaren, eller förra sommaren menar jag. Så att jag är jättenöjd och det funkar jättebra när man har ställt in det. Och jag tycker det är ett riktigt grymt spel. Det är ju lite likt en simulator. Det är väl inte jättesimulatoraktigt, men det är faktiskt, ja, eller det beror lite på hur man ser det, hur man har inställt det i princip. Men det ska väl egentligen efterlikna en simulator, men det ska vara lite för att ha kul också, inte bara för att det ska vara jätteverkligt. Och sen så finns det ju massa olika, som att säga, klasser och överhuvudtaget bilsporter i ett spel i Project Cars. Så att det är till exempel go-kart, formel, Renault Clio Cup, du har DTM. Du har massa i ett spel och det här tycker jag är lite kul för att jag gillar mer de här asfalts... jag gillar rally också, jag gillar överhuvudtaget, jag är rätt så stor rallyfantast, men... Det är rätt kul att ha ett spel som har alla de här i samma. Sen har jag även F1 2014 och 2013. Och Dirt Rally och de här. Så tyckte jag att det här spelet var perfekt att skaffa då. För att då har jag precis allt jag vill ha typ. Och det skulle kul att testa lite go-kart med ratt också. Lite andra små såna här, som DTM och den här Renault Clio Cup och det. Och jag tycker faktiskt att Renault Clio Cup är en rätt så rolig cup att spela i Project Cars. Väldigt bra cup. Grafikmässigt och simulatormässigt så är det väldigt bra skulle jag säga. Som ni ser så ser man en hel del på den här displayen precis framför ratten. Vilken växel, vilket varvtal, hur många kilometer, tiden, bränsle. Och man måste liksom tajma sin för att åka in i depån och tanka. Till exempel om det är långa lopp. Man kan köra endurance, man kan köra touring, man kan köra massa med olika sorters lopp. Till exempel byta däck kan man åka in och göra också. Man kan ändra mycket på bilen faktiskt och det är väldigt roligt också. Man kan ändra sitt däcktryck och såna här grejer. Och det beror lite på vilken klass du kör som du kan ändra mycket i. Vissa klasser får man inte ändra så mycket i beroende på vilken klass du kör. Men så är det i alla fall. Och det har ju lite allt i ett och det kostar lite över 200 kronor på Steam tror jag det gör. Och jag köpte dock på Fastplay, det var Kingwin jag köpte det ifrån. Nu är det samma i dagens läge så att det är bara att gå in på kingwin.se. Eller kingwin.com eller hur det är. Googla om ni är osäkra. Alltså jag tycker spelet är riktigt kul och man kan ha, alltså man kan vara lite stenseriös men man kan samtidigt ha lite kul och bara latcha av sig lite. Och skapa lite custom games och såna grejer. Jag har inte testat att se om det går att lira med polare. Jag vet inte om det finns någon sorts multiplayer. Jag har inte faktiskt kollat det så jättenoga. Jag skulle kunna ha gjort det lite innan men i alla fall så är det ju väldigt, det finns ju olika conditions. Det är liksom blött, det kan vara jättetort, det kan vara lite halvblött och så. Och det är rätt så verkligt, alltså bromsar man hårt så låser det upp sig, alltså om man inte har på traction control och ABS och såna grejer och alla såna grejer som kan göra bilen lättare att köra. Nu har jag stängt av allt sånt för jag tycker det är lite fusk. På en motorcykel tycker jag det är helt ok för att till exempel en MotoGP-cykel kan du inte kontrollera med utan att ha de här traction control och de här och anti-wheelie för de är så extremt, ja, de är helt enkelt grymma de motorcyklarna, men en bil kan du på något sätt hantera bättre än fast du inte har traction control och såna grejer. Så att, ja det är lite så. Man kan ställa om mycket, det finns mycket parametrar och det är ett väldigt roligt spel. Det är ett bilspel som sagt och lite likt simulator kan man säga. Och det blir lite vad man gör det till. Det går att ställa in och få det väldigt bra med sin ratt och så. Jag kör med Logitech G27 men en G29 eller någon annan ratt skulle säkert funka jättebra. Men ska jag rekommendera en ratt så skulle jag tänka mig att rekommendera en G27 eller en G29. De två näst nyaste och den nyaste. Så att jag tycker det är väldigt bra spel och väldigt roligt med ratt. Det är väl egentligen det som gör det. Jag vet inte, man skulle säkert kunna testa att spela med piltangenterna. Men jag tycker det är mer känsligt. Jag lirar inte bilspel på dator om jag inte har min ratt. Tycker inte jag i alla fall. Jag tycker aldrig det har varit riktigt jättekul så. Next Car Game har gjort någon serie på och då spelar jag med piltangenterna. Men det var en enda gången. Men jag hoppas att ni tyckte om denna videon. Ha en trevlig dag. Bye bye!